välkomna till mig, Kim Power! Jag är en lama idag. Kolla, det är jättesnyggt skin. Om jag gör så här. Så, titta. Jag har en riktig svans. En liten bulle. Ser ni att? Alltså, näsan står också ut. Och sen har jag öron. Det är jättefint. Just nu så spelar jag Minecraft Traveler någonting. Vad bra, ni ser det här på skärmen just nu, jättebra Kim. Den här kartan är gratis på Windows 10-versionen eller Bedrock Edition. Ni vet, alltså typ så här där man köper kartor. Ni vet hur det funkar vid det här laget. Okej, jättebra. I alla fall, då så är det så att det här är första byn där man kan få lära sig att vara en traveler. Och det är ju så i nya 1.14 av Minecraft att de har uppgraderat villagerna och villagerna, de här gubbarna och där de bor i alla fall har de uppgraderat jättemycket. Så här är alltså då första byn man kommer till. Sen så har jag fått veta lite så här basic, du måste hämta fisk för att få nästa grej som kan hjälpa dig och du vet så här. Så då pratade jag med typ deras präst som bodde där uppe eller någonting och så fick jag en karta till nästa by. Så nu ser ni här och jag är en lama som är utvald till village trader villager. Det var typ en så här introduktion i början som man kunde gå igenom. Du är den utvalda och såna här grejer. Men jag valde att inte spela in det. Så det kan ni faktiskt se på Davids kanal, UFO6M, ni vet så. Jag kände att jag ville bara uppleva lite själv först. Så om ni är jättenyfikna hur det här börjar, liksom hur start och allting är i början. Hej på dig lille vän! Så är det bara att gå in på Davids kanal som sagt. Nu ska vi se här, du heter Willager. Well, if it's någonting sånt där, du sa säkert är viktigt. Det står att vi har ett stort problem, så du får se här, du får följa efter mig och så. Här har vi Lillager, Lillager och Villager. Jättebra. Och Demilia, Don't know if you noticed the giant hole. Där var den. There was a pillager. Så elakings raid, just det. Trade with the savannah villagers to remain the about... the remind. Alltså, du, så, ni vet ju hur det är. Jag lite dålig på engelska, lite dyslexi och sådana saker. Men jag förstår i alla fall vad jag ska göra. Han vill i alla fall att jag ska... Ja... Jag ska trada och hjälpa till och göra det man ska göra helt enkelt. Så vi kan börja här och han här, hej. Hej. I'm Samager. Samager. Ja, alltså ni fattar även om jag säger fel eller inte. And I love my pigs. Aww, but they are... Bring 3 pigs back to my pen. You might need some leads from villager, okej. Om ni kollar i mitt inventory förresten, så där har jag en hjälm till exempel, en massa ful rustning. Alltså jag vill inte ha på mig det för jag är så fin som lama. Men jag har i alla fall plockat på mig typ allt jag hittar i en andra bin. Jag tänker att jag ska nog inte dit. Och det står typ att, men gå och kolla i byn om du hittar några emeralder. Man bara, okej, ska jag bara sno från folk. Här är vi villager i alla fall, hej hej. Ew. Okej, I have the leads you need, but I need a cauldron. Men snälla. Lillager. Där är du, det var inte så långt. I'm the best armorer around. Even my iron arm is so flexible. Jaha, har du någonting att sälja då? Jag tror det här kan fast det har jag redan. 10 sådana, 17, oh yeah, okej. Okay. Just get me some string from them. Alltså, det handlar bara om att gå fram och tillbaka. Okej, okay, jag gör det. Jag är snabb. Ja, hej hej. Jag ska prata med någon annan. Ska äta lite mat först bara. Hej på dig. Åh, titta här. Så fort jag ser en kista jag bara springer direkt. Nej, han blir jagad utanför, ser ni? Nej, lilla vän. Jag ska rädda dig. Jag ska bara sno alla grejer här först. Du får vänta lite, Demi-Jerry, eller vad du hette. Jag hörde en gurgel. Jag såg han som sprang. Jag trodde han sprang och var ledsen. Okej. Okay. Vad sa du? Emerald, så får vi string. Okej, okay, jag har koll på situationen. Men jag hör så himla väl, hör jag elackingen här. Jag blir så rädd att de ska komma hoppa på alla villagers. Just det, by the way, en annan grej med den här kartan är att det är en vanlig survival-karta. Så det här är typ precis som att spela Minecraft som vanligt. Fast det handlar, alltså det är ett äventyr runt liksom själva nya byarna och sådana saker. Så jag tror att Phil vi skulle gå till härnäst och skulle vi få lead. Hej hej, jag tittar. Tack, tack. Då skulle det vara 3 grisar, sa vi. Alltså gud, I'm on a roll. Jag har full koll. Han skulle ha gris. Och en av hans grisar
tror att den kan flyga. Så alla ni som brukar säga det tror jag på när grisar kan flyga, ni ska få bevis här nu. Så ska se, alltså de har typ gått och gömt sig i alla hus. Är de rädda kanske för sån här, vad heter de, pillager attack? De elaka gråa villager. Kom ut då. Säg ingenting till någon. Så att vi förstörde huset lite. Oj. Nu ser jag att det håller på att bli natt. Och som sagt, det här är precis som vanliga Minecraft. Det börjar gurglas överallt. Jag blir nervös. Så att jag har faktiskt gått och snott en säng. För att jag vill inte att det ska spåna creepers och zombies och förstöra för mig. Jättefint. Alltså som sagt, det här är ju en karta. Och jag tror inte att det var självaste Minecraft som har gjort det. Jag trodde det från början, eller Mojang kanske, alltså, ni fattar vad jag menar. Jag trodde det från början när jag bara hörde talas om den här, men jag tror att det var någon annan faktiskt. Så undrar jag, för jag har faktiskt inte alltså startat en egen Let's Play eller så här ny värld sedan 1.4.14 när jag kom. Ja, varsågod förresten. Så jag vet inte om byn ser ut så här, den var jättesnygg den här i alla fall. Ja, precis, just det. Jag glömde läsa det. Jag läste det lite förut i smyg här. Men när jag köpte allting av alla här så står det, det påminner mig om mötet. Så nu är mötet igång här. Alla är här, nu ska vi se. Så kan vi kunna fixa den här brunnen som är i mitten. Kommer en liten former, trasslig virrig. Listen, we're going to need, at least 10 acacia logs to make all the, Listen, I hate to be even more of a bother. Can you get, det är klart. Och sen där är precis. Drop 10 acacia logs here, okej. Okay. Jag har ingen yxa. Nej, men okej, då gör vi så. Då tar vi lite trä här och så får vi göra yxa och lite sådana grejer. Det var katt ju. Kissin. Jag har fisk. Kissen, jag har fisk. De fungerar precis som ocelotterna. Axelotterna tänkte säga, men det är något helt annat. Hej lille vän. Jag hade en svart katt när jag var jätteliten. Den hette Simpsons av någon anledning. Simpson eller Simpsons, jag kommer inte ihåg. Vem hade kunnat tro att jag skulle få en vän? Oj, du. Alltså, det är så här, de nya travelinggubbarna, de har ju lamor med sig. Eller lamor. Ja, ni fattar, alpackor i alla fall. Som de går och bär omkring på i skogen. Och jag är en traveler trader lama som har en kisse. Och det är första gången jag får träffa en village-katt då, helt enkelt. Vanligtvis så är det ju som sagt ocelotter som man måste gå till en djungel för att hitta. Och nu finns de jätteenkelt att hitta här. Men när man hittar en sån här, då vet man ju vilken färg man får på katten. Men ocelotten, det vet man ju inte. Så det är ju spännande. Så det är om man vill ha lite som, ungefär som när man köper en lootbox som man inte vet vad det är i, men man vet att man får någonting i alla fall. Kanske var en konstig jämförelse. Vill du äta potatis? Nej, det vill du inte. Hej på er, då har jag era grejer här. Sätt det här nu, Simpson, så tittar vi på vad som kommer hända. Pling, pling, pling. Lilliger, demiger. Let's do this. Så det är så mycket tassar som håller på. Elaka tassar är det som låter. Jag såg det. Nu har jag inte sett det innan. Snart. Hej. Jag ska inte avbryta. Yay! Vad fint. Thank you so much for helping us. Look, the water is... jaha! Ja, där är det plaskade. Roligt. Amazing, thank you so much. Jag vet, jag är bäst helt enkelt. I mean, I did all the work, säger han där borta. Okej, okay, I'm pretty sure I built the most of it, säger den. Can't we just be happy? För att det är lagat, säger Sam här. Ja, as great as this is. Precis, nu måste de gå och jobba. Ja, det är bra. Plopp, hej då allihopa. När jag såg det, kom här nu Simpson. Titta här, han har som liksom järn. Ja, järnfärget där. Ja, use the map to find the next village. Okej, okay, vad gör jag det då? Men jag måste bara gå och kolla typ här, farmen till exempel. Titta, han har liksom som guld där vid sitt bälte. Men gud alltså. Du då? Han har diamant. Coolt. Som sagt, jag ser inte min egna plupp, men om jag ska vara helt ärlig så tror inte jag att det är så mycket mer komplicerat än att det går
Alltså bara följa vägen till nästa by. Och jag ser ju ett grönt namn där borta. Se vad han sa. Say hey to MacGillager from me. Will you? Thanks for everything. Och sen, just the map. Ja, titta, här är ju MacGillager, ja. You don't look much like... Nej, du. Du ska inte säga så. Jag ser inte ut som en fighter, sa han. Gud, det var inte snällt sagt, tycker jag inte. Fan, förlåt, jag lyssnar. Let's go to my beautiful village. Okej. Okay. Du behöver min hjälp att slåss, eller? Oh, där, värsta mansion. Desert village, okej. Okay. This used to be our lovely village. Till the pillager. Ja, det är klart. Moved in också till och med. This is my old house. Well, det som är kvar av det. Simson sitter kvar. Nej, Simson. Han sitter kvar här på en låda. Det kommer ju aldrig liksom någon... Du kommer ju sätta det på alla lådor du ser. Han väntar på oss. MacGonagall, vad den heter nu igen. Så, hej, förlåt. Så, det här är traps. Oh, we set up to protect ourselves just over the bridge. That's... Okej. Okay. Watch your step. Okej. Okay. Det blir natt igen. Nu blir jag så nervös. Kom nu. Du får inte hålla på att sätta dig på så här okända lådor. Främlingslådor, vet du. Du vet aldrig vad som är i de där lådorna. Oh, Jesus, kolla här. Vilket fint vatten. Det var jätteblått. Oh. Jag vet inte vad det är med mig idag. Så jag har så mycket som vi tittar på. As you can see, we need your help to fortify our... våra traps. Careful, okay. Trade with villagers to get supplies to fix the traps. Okay. Warning, TNT field. Ja, det är väldigt frestande att putta in dig i den eller typ gå på dem själv. Nu är det natt ju! Nej, gullis! Åh, nej, jag dör! På riktigt! Sov du på min mage? Okej, där kan du få sitta. Nej, jag gråter ju nästan. Du är för gullig. Men du, Simson, jag tänkte att det här skulle faktiskt vara slutet på den här videon. Alltså, jag har haft jättekul med den här kartan. Alltså, jag blev så excited. Åh, hello, the string av någon anledning. Ja, ni märker ju själv, jag har så mycket som jag vill göra och hitta på. För jag tyckte det här var jättekul, verkligen. Och ja, jag skulle vilja upptäcka mer av 1.14. För det verkar vara en jättegrym uppdatering. Om det blir en till video, om ni tycker om det här. Liksom, ja, just det, förlåt. Jag ska inte prata med dig mer, inte tanken. Då så tror jag att vi kommer få slåss mot de där... elaka pillagers. Och då får du ta och gömma dig, Simson. Men tills dess så... Stay strong and power! Hejdå!